Ja, alltså jag ber om ursäkt, men det kom precis in någon här nu med en lapp till telefonnumret till Metallica. Jag vet inte om det är sant eller inte, men jag måste ju bara ringa dem och försöka få en intervju med dem. Ja, det är väl ingen idé att vänta. Jag slår väl en pling och hör vilka det är. Så, nu håller jag på att ringa telefonnumret. Nu ska vi se vilka som svarar. Det här blir intressant. Jag vet inte riktigt vem det kan vara. Ja, hallå, vem är det här? Viktor. Jaha, okej. Jag ringer från studentradion i Falun och... Du, det är du på 88,8 här borta, va? Ja, det är jag. Jag tyckte du lät bekant. Jag måste bara säga en grej. Vad är det för hemsk musik du spelar här borta? Ja, alltså, jag spelade hårdrock innan tiden här. Det är tema för idag. Men du, jag tror jag har ringt fel nummer. Jag vet inte. Du, ringer man till mig, då har man aldrig kommit fel. Du, jag kanske kan bidra med någonting. Jag är nämligen en väldigt känd musiker. Jaha, okej. Okay. Ja, Åke Pressveck kallar han på 80-talet. Mitt alter ego. Kanske har hört talas om mig. Jag är kungen av dansband. Spelar ett band som heter Daniel Spaton. Det var tidigare. Största hit var Clara Bella. Jag skrev den tillsammans med de vita slipsa. Ja, ber om ursäkt för det. Jag tror jag slog en siffra fel. Det här kommer inte hända igen. Vi hoppar över det där så länge. Vi kanske får återkomma till den där. Men på tal om Metallica. Vi fortsätter med 80-talet. Ja, tidigare programmet så sa jag att jag hade fått telefonnummer till grabbarna i Metallica. Nu stämde inte det riktigt. Utan jag kom till någon annan person som inte var Metallica. Utan någon som lyssnade på programmet. Någon dansbandsnörd. Jag tänkte ta och ringa det här numret igen, för jag tror kanske att jag slog fel nummer. Vi testar igen, tycker jag. Christer Backstage, som sagt, jag har 8 Ramlöser, Det är helt sjukt. Och så sjöng vi den här låten av Clara Bella igen, med de vita slipsarna då. Hallå, Victor, kan du lugna ner dig lite grann? Du lyssnar på programmet, eller hur? Nej, min bror gör det. Han sitter i rummet bredvid här. Skriker och håller på att sjunga med de där hemska låtarna du spelar. Jag sitter här i rummet nu, i mitt rum, och rengör min saxofon. Och hör lite av programmet i bakgrunden bara. Ja, okej. Okay. Nej, alltså, grejen är så här. Tydligen så trodde jag att jag hade fått nummer till Metallica. För att jag hade gärna velat ringa dem istället. Men det går inte så att göra mycket åt nu. Det verkar som att jag har fått ditt nummer istället. Men din hårdrocksbror kanske kan hjälpa situationen lite grann dock. Skulle jag kunna få prata med honom istället? Ja, vet du. Kom där! Ja, det är Uffe. Nu, det är Patrik på studentradion, va? Ja, precis. Studentradion 88,8. Det var en enovi. Jag antar att du hörde på vad som... Att jag snackade med din brorsa här nyss. Ja, fy fan! Du, riktigt jäkla fiasko. Vem vill prata med honom? Jag hade gärna sett fram emot att höra en fet intervju med Hedvig. Ja, du verkar ju vara ett ganska troget fan till Metallica. Metallica! Okej, okay. Har du sett dem live någon gång eller något sånt där? Typ... Metallica! Kom igen! Ja, Metallica! Okej, jag har fått nog. Ja... Det var inte precis vad jag hade förväntat mig, men vi hoppar över hela den där grejen. Jag orkar inte med det längre. Vi fortsätter med 90-talet.